heter Helene Olsson. Jag jobbar som personalchef i Åstorps kommun. Och idag har jag blivit väldigt inspirerad utav den killen som var här och pratade om växthus för oss. Även om vi inte jobbar med växthus, för det gör vi inte ner hos oss i Åstorp, så kan man i alla fall tänka sig att ha den värdegrunden. Det var jättebra, tyckte jag. Thomas Riks heter jag och jag är kommunchef i Båstad kommun. Vad jag har blivit inspirerad av, ja, alltså dels blir man inspirerad av den här miljön. Jag tycker det är ett fantastiskt hus ni har, och det kräver naturligtvis ett visst sätt att arbeta och säkert viss tillvänjning också, men jag tror på det här upplägget. Sen har jag naturligtvis också blivit inspirerad av Roberts inledning och hans anförande och egentligen hela ert linarbete. Kristin Valmeus, jobbar som ekonomichef i Sjöby kommun. Och under förmiddagen här har jag framförallt blivit inspirerad av det väldigt målmedvetna strukturerade sättet som man har jobbat med de problem och möjligheter som finns i Södertälje. Jag tänker mycket på det här med arbetslösheten, med den utmaning som det finns med det mångkulturella samhället, och se det som en styrka och använda sig av all den kraft som det finns i ett mångkulturellt samhälle.